Hej! Välkomna till den här filmen som kommer handla om hur du skriver och gör en inlämning. Mitt namn är Therese Ros och jag arbetar som lärare på barn- och fritidsprogrammet på Moa Lärcentrum. I den här filmen så kommer jag visa hur ni kommer hitta era inlämningar, hur man kan planera upp sin inlämning, hur man hittar information och bearbetar den. Ni kommer även få se några exempel på hur det kan se ut. Det finns några viktiga begrepp jag vill att vi går igenom nu i början. Och det är bland annat att jag kommer använda mig av ordet information. Med information menar jag kunskap från flera olika ställen. Det kan vara kunskap i form av fakta från en litteraturbok. Det kan vara kunskap i form av en film som man har sett. Det kan vara information som man har fått på en lektion. Det kan vara information man har läst på en webbsida. Och då använder vi oftast ordet information. Att man ska hitta information, bearbeta information. Källa och referens använder vi när vi pratar om platsen där du faktiskt hittar din information. Det kan vara kursbok, en webbsida, en forskningsrapport, material-based learning, en föreläsning eller inspelat bildspel. En källa och referens kan vara många olika saker. Men när vi pratar om källa och referens så menar vi där du kan hitta information. Jag kommer också använda ordet länkar. En länk är egentligen en hänvisning till en annan sida. Man är på en plats och man riktas om till en annan plats. Ofta använder vi länkar på olika webbsidor. Och på vår lärplattform It's Learning så finns det flera länkar som vi vill att ni tar del av. Bland annat är det länkar till annat bra material. Så klickar man på länken så flyttas man till en annan webbsida eller en annan plats. Där finns material att ta del av. Så länkar är ett viktigt begrepp att veta. Jag kommer också nämna ordet bedömning. En bedömning gör ju oftast vi lärare och ser vilka kunskapskrav som finns i de här kurserna vi läser. Vad som krävs för att nå dem och vad man själv visar och presterar att man kan nå. Och det kallas en bedömning. Vi ser vilka mål som finns och vi ser om inlämningen eller uppgiften eller provet som ni gör klarar av de frågorna som ställs, klarar av de målen som finns och vad det är man kanske saknar och behöver komplettera med eller utveckla mera. Det finns en del saker vi vill att ni tar del av innan ni börjar skriva på inlämningen. Och det är bland annat i varje kurs finns det kurslitteratur som vi rekommenderar. Oftast är det en bok, i enstaka kurser kan det vara två böcker. Och då vill vi att de här böckerna förskaffar man på något sätt eller lånar på ett bibliotek och kolla igenom innehållsförteckning, vad det finns för material i er kurslitteratur. Det finns också bra material som jag tidigare nämnt på It's Learning. Då går man till planeringar, klickar på avsnitten och de här avsnitten är döpta till olika saker. Och då klickar man in där och på stöd för lärande finns det jättemycket bra material i många kurser. Så då finns det länkar som man kommer vidare till annat material. Det kan vara inställda föreläsningar som en sån ni ser nu. Det kan också vara filmer eller webbplatser eller andra källor som vi tycker innehåller bra material och trovärdigt material. Så ta gärna del av det under planeringar, avsnitt och stöd för lärande. Det här ska alltid finnas med i inlämningsskrift. Och jag kommer visa det här mot slutet igen också. Men det är bara för det är så viktigt att inte glömma det. I din inlämningsuppgift så ska alltid namnet vara med. Datumet för när du gör din inlämning. Vilken kurs det gäller. Och en källförteckning där ni har med de viktigaste källorna ni använt. Alla källor som ni har skrivit med och använt igår ska stå med i källförteckningen längst ner. Här blir vi se ett exempel i ett Word-dokument. Det rekommenderar att man använder Word
Det finns även andra textprogram som man kan använda. Se bara till att det är ett format som vi kan öppna och ta del av. Men här i det här andra textdokumentet så skriver man då namn, datum, kurs och källförteckning. Också viktigt att komma ihåg att vara tydlig med numreringar och styckesindelningar. Och det kommer jag visa mer om i mina exempel som kommer. För att hitta din inlämning så behöver du först och främst logga in på It's Learning. När du är inne på It's Learning så klickar du in dig på rätt kursrum. Det vill säga det rummet som heter som den kursen du läser just nu och som du ska göra din inlämning i. Jag har gått in i mitt kursrum som heter Specialpedagogik 1 LOT 20BF. Det finns olika kursrum beroende på vilken kurs du läser. Så välj det kursrummet, den här färgade pricken, som är den kursen som du ska göra din inlämning i just nu. Här när du väl kommer hit så finns det alltid en meny högst upp som ser likadan ut i alla kursrum. Där står det bland annat översikt, planeringar, innehåll, status, uppföljning med mera. Om du klickar på planeringar så kommer du komma åt allt material som är jätteviktigt att använda till inlämningarna. Där finns det en del som heter stöd för lärande där det finns jättemycket bra material att ta hjälp av. Och det här stöd för lärande ligger här bredvid. Här ser ni på bilden att det är lite bildspel och annat som ligger inne i just det här kursrummet. Men längst till höger så finns det en ny rubrik som heter att göra. Och under att göra så finns det saker man själv kan testa och göra. Det kan finnas självvetande tester, diskussionsuppgifter eller andra övningsuppgifter med mera. Och där kan man gå in och testa och göra de här. Och det är bra att göra innan man påbörjar sin inlämning. Men under att göra så ser du också att det står inlämning A. Om man klickar in på den så kommer man till en sån här sida. Och då kan man öppna uppgiften genom att helt enkelt klicka på den. När du öppnat din uppgift så kommer den att se lite olika ut beroende på vilken kurs du läser. Högst upp brukar det alltid stå MOA Lärcentrum så att ni vet att det är en uppgift ifrån oss på MOA. Sen brukar det alltid stå kursens namn och om det är inlämning A, inlämning B, inlämning C och så vidare. Det brukar finnas viktig information högst upp också. Så läs igenom hela uppgiften för att förstå vad det är man förväntas göra. Jag har tagit fram ett exempel här. Och det här är just då specialpedagogik 1, inlämningsuppgift A. Där står det att man ska i uppgift 1 beskriva hur synen på människor med funktionsvariationer har förändrats från början på 1800-talet fram till idag. Hur har specialpedagogiken utvecklats? Använd centrala begrepp för kursen i din beskrivning. Det finns också en uppgift 2 i den här inlämningen. Och så kan det vara. En del inlämningar är en del inlämningar är 2, en del är 3 och en del kan till och med vara flera. Så se till att läsa igenom hela den här uppgiften. Och i min uppgift 1 var det att beskriva människor, hur den synen har förändrats sedan början på 1800-talet. Och i uppgift 2 så ska jag välja ut 2 funktionsvariationer där jag kan stödja personer med socialpedagogisk metod. Du kan med fördel välja 2 helt olika som inte ingår under samma kategori av funktionsvariationer. Du ska besvara följande om respektive funktionsvariation. Jag ska ha med fakta om funktionsvariationen och bakomliggande orsaker. Vad innebär det fysiskt, psykiskt, socialt för den enskilde att ha funktionsvariationen? Hur kan man underlätta tillgänglighet och delaktighet i olika sammanhang för personer med funktionsvariation och så vidare. Läs igenom hela uppgiften för att verkligen förstå den. Sen kommer vi till nästa viktiga del. Här gäller det att planera hur du ska göra. Och för att kunna planera så måste du förstå din uppgift och ha läst ordentligt, läst igenom hela. Få
få veta vilka delar som måste vara med. För att veta hur ska du göra för att lyckas. Hur ska jag få lyckas svara på alla frågorna? Hur ska jag göra om jag kanske vill ha ett högre omdöme? Hur ska jag göra då? Fundera kring också vad du börjar med. Det brukar vara bland det svåraste att veta vad det är som man ska göra först. Här kommer ni då få se ett exempel på den uppgiften som ni nyss läste mig i socialpedagogik 1. Då börjar jag med min plan och skriver att uppgift 1, den går ut på. Jag ska förklara hur personer med funktionsvariation haft det förr. Jag ska förklara hur det är nu. Jag ska försöka få med varför det har förändrats och vad det beror på. Jag ska förklara vad specialpedagogik är och hur den har utvecklats. Jag ska använda ord som är viktiga inom specialpedagogiken. Och jag ska visa med hjälp av källor att jag har kunskapen. Det är det här uppgift 1 går ut på. Det är det här jag måste lyckas göra i inlämning A och del 1. Men hur ska jag lyckas då? Det känns fortfarande jättestort och som att det är jättemycket. Hur ska jag lyckas? Jag måste förstå begreppen. Jag måste veta vilka begrepp det är som är viktiga. Jag måste hitta trovärdiga källor med information. Så jag måste vara källkritisk. Att använda trovärdiga källor, att hitta information som är pålitlig, tillförlitlig, sann är jätteviktigt. Och det måste jag ha med för att lyckas i den här uppgiften. Jag måste bearbeta och skriva om informationen med egna ord. Det vill säga att all information jag hittar måste jag läsa eller lyssna eller ta in. Skriva om med egna ord och förstå den kunskapen jag skriver. Och sen måste jag också fundera själv kring varför det har det förändrats. Varför har synen ändrats som den är och beror det på? Så att jag själv kan visa mina egna tankar och reflektioner tydligt. Och viktigt att inte glömma att jag ska skriva med källor i inlämningen. Men vad börjar jag med? Det var ju den här eviga frågan. Vad börjar jag? För just nu känns det stort och mycket. Men jag ändå lyckas punkta ner lite vad det är jag måste göra. Men var börjar jag någonstans? Ja, men då tänker jag att i just den här uppgiften och i de flesta uppgifter så kollar jag på It's Learning på material som finns där. Där kan det finnas bra material jag kan använda mig av. Sen så ska jag leta efter information i kursboken och på nätet. Så jag är källkritisk och använder orden vem har skrivit vad och i vilket syfte. Och jag antecknar stödord under tiden jag letar. Så det är lätt. Jag kollar på It's Learning vad det finns där. Om det finns föreläsningar, bildspel, länkar. Sen letar jag efter information i kursboken och på nätet. Och är källkritisk. Del 3. Jag måste kolla vilka begrepp och ord jag ska kunna. Jag måste se till att jag förstår dem och att jag har med dem i min inlämning. Och här kan man ofta se det på It's Learning att det finns i varje avsnitt några centrala begrepp som är viktiga att försöka få med. Och det står under planeringar, avsnitten, så står det precis över stöd för lärande och att göra. Så kolla gärna där och man kan även använda sig av kursplanen i kursen. Så ser man vilka mål och krav som finns, vilka begrepp de gärna använder. Och sen fortsätter man den här planen hur man ska göra. Det kan vara ganska många steg innan man känner att man har lyckats nå hela vägen. Så gör upp en plan för hela uppgiften, hur den ska gå till. Men det var ju inte bara en uppgift, eller hur? Det var ju två stycken. Nu har jag en plan för uppgift 1. Då måste jag också ha en plan för uppgift 2. Och uppgift 2, den gick ut på att
leta reda på information och skriva om två funktionsvariationer och minst en metod för hur jag kan hjälpa. Jag ska beskriva hur personer påverkas av att ha funktionsvariationen, både kroppsligt, måendet och med de sociala relationerna och samspelet. Det vill säga att jag måste någonstans lyckas beskriva hur det är att leva med den här funktionsvariationen. Hur kan vi göra så att man får vara med, uppleva delaktighet, inkludering och så vidare? Och här går det fler delar i uppgift 2. Det var många punkter. Strukturera upp allt som uppgift 2 också går ut på. Sen likadant där. Hur ska jag lyckas? Jag måste förstå begreppen. Hitta bra och trovärdiga källor om funktionsvariationer. Och bra och trovärdiga källor om metoder och insatser. Jag måste bearbeta och skriva med källor exempelvis i inlämningen. Här finns det flera delar som ingår för att lyckas och hur man kan gå tillväga för att nå målet. Och sist men inte minst, vad börjar jag med för någonting? Samma sak där, kollar jag på It's Learning. Sen måste jag bestämma vilka funktionsvariationer jag vill fördjupa mig inom. Och jag måste hitta information om dem och så vidare och så vidare. Gör upp en plan för hur du ska lyckas. Den behöver inte vara så välskriven som den är här på en dator, utan anteckna kort bara för att det ska vara lätt för dig att fullfölja din plan och lyckas med din inlämning på ett bra sätt. Då kommer vi till den viktiga biten om att hitta informationen som man faktiskt behöver ha. Och för att hitta information finns det flera olika vägar att gå. Du har kursboken, den rekommenderade kursboken i kursen, som ska innehålla mycket bra information. Sen kan man komplettera med material i It's Learning, inspelade föreläsningar, länkar eller filmer eller material som ligger där. Man kan givetvis också använda sig av trovärdig information från nätet. Och för att få ännu mer tips på hur du kan söka efter fakta, så vill jag att ni ser filmen som handlar om att söka och bearbeta information. I den filmen kommer ni få tips på hur man är källkritisk och hur man kan tänka kring exempelvis en webbsökning. Vad man ska tänka på med sökord, vad man ska tänka på när man söker och väljer sina källor och sådana bitar. Så den filmen vill jag också att man ser innan man påbörjar sina inlämningar. När du väl har hittat den här informationen så är det dags att börja bearbeta den. Så säg att jag har varit inne nu då jag har läst information på flera olika sidor kring min uppgift. Då måste jag på något sätt samla den här informationen och skriva om med egna ord. Och då kan man använda sig av anteckningar. Man kan göra tankekartor. Man kan göra listor. Välj en minnesstrategi som passar dig. En del personer minns bäst genom att rita saker. En del personer minns bäst genom att anteckna på sin telefon. En del antecknar för hand. En del gör tankekartor. En del bunkrar jättemycket i huvudet eller spelar in sin egen röst. Det finns många olika strategier för att minnas informationen som du har läst. Det som är viktigt när du bearbetar informationen är att du måste komma ihåg och skriva ner var du har fått den ifrån. Så använd dig av korta enkla ord och försök minnas var du har hittat den informationen som du använder dig ifrån. Och jätteviktigt att anteckna källan som jag nyss sa. Här kommer ni få exempel på hur man kan anteckna stödord i en tankekarta. Och då utgår jag från den uppgiften jag har visat er i specialpedagogik 1. Och då handlar det om historiken. Hur har människor med funktionsvariationer haft det? Då har jag varit inne och så har jag läst om att på 1800-talet
så kom industrialiseringen i slutet och det ändrade behoven och därför blev det skillnad för många människor som hade funktionsvariationer och hela samhället förändrades. Man kallade sig idiot, sinneslö, efterbliven. Och det har jag tagit del av i en föreläsning på It's Learning under avsnitt 1. Så jag antecknar korta upp. Jag skriver upp var min källa är någonstans ifrån. Sen har jag också läst lite om 1900-talet. Och då kom det flera diagnossystem som gjorde att fler funktionsvariationer fick ett namn och man fick en annan förståelse för de här svårigheterna som det kan bli. Då uppstod också ett behov av vårdare och andra yrken. När de här fler diagnoser kom fram, man började arbeta med det här på ett annat sätt, man såg potential på ett annat sätt. Då kom det liksom fler yrken kring just det här, kring funktionsvariationer. Och det var också flera olika som upptäcktes. Det var också ett sorgligt kapitel i våran historia när de bland annat tvångssteriliserade människor som hade funktionsvariationer. Så kallad rashygien användes. Och det var ett förbud och det var brott mot mänskliga rättigheter. Den här informationen, ja, den hittade jag i boken i specialpedagogik 1. Så då antecknar jag det lite snabbt i min tankegata. Att den här informationen kommer från boken i specialpedagogik 1. Här kan man ju fylla på sin tankegata med hur mycket information som helst. Och man kan strukturera den på det sättet som passar den bäst. Sen är det ju det här viktiga då att skriva om den med egna ord. Och exempelvis hade jag ju varit inne och läst på i den här boken. Eller när jag först körde in och kollade på bildspelet och läst. Och då skriver jag, människosynen förr i tiden skiljer sig mycket från dagens synsätt. På 1800-talet kallades de som avvikande exempelvis för idioter, sinneslöa och efterblivna. Industrialiseringen medförde flera förändringar som påverkade samhället. Och därmed även människor med funktionsvariationer. Och så en parentes där det står It's Learning, bildspel 1, begrepp inom specialpedagogiken 2021. Där har jag skrivit med min källa. Det betyder att all den här informationen som är skrivit i denna del är baserad på kunskap från It's Learning, bildspel 1, begrepp inom specialpedagogiken som jag tittade på 2021. Så viktigt att vara tydlig med att din information kommer från en källa, vad källans namn är och vilket årtal som boken gavs ut. Det beror lite på vilken typ av källa det är. Och just det här hur det ser ut för olika typer av källor, det kan ni se mer om i filmen som handlar om att skriva källor och göra en källförteckning. Jag hade ju mer information på min tankegata. Bland annat att under 1900-talet blev det stora förändringar och man märkte mer och mer av olika typer av funktionsnedsättning. Och det infördes ett nytt diagnossystem som kunde särskilja mål. Nya medicinska enheter uppstod och det skapades många nya yrken som bland annat vårdare. Man tvångssteriliserade även människor med olika funktionsnedsättningar för att förbättra människors rashygien i arv. Detta blev under senare 1900-tal förbjudet och det ansågs senare som ett brott mot mänskligheten. Då har vi också en parentes, Svensson Höstfält 2016. Och det är för det här är från boken som en person som heter i efternamn Svensson Höstfält har gjort. Och den här boken gavs ut 2016. Och då är det viktigt att i det här stycket kommer information som är hämtad från den här källan. Jätteviktigt att komma ihåg. Och använder man en ny källa, hoppa gärna ner och gör ett nytt stycke. Nu har jag visat en tankegata, men man kan ju bearbeta information på andra sätt och göra olika typer av stödord. Här handlar det om att anteckna stödord i en lista.
Och då kan man exempelvis hitta information från kursboken. Och här har jag läst om att man inte har någon given plats i samhället. Att förr var det mycket anstalter och institutioner som man placerade barn och vuxna på som hade funktionsnedsättningar. Att inte passa in. Att då på den tiden så var det inte tal om att man skulle inkludera på något sätt eller inte ens integrera. Utan att då var det verkligen att man inte passade in. Man hade ingen plats. Och man delade in i grupper efter intellektuell förmåga. Och så vidare. Här har samlat massa information från min kursbok. Med korta stödord så jag enkelt kan skriva om den informationen som jag hittat. Sen har jag också sett en film som handlar om Vipeholm och den anstalten. Och den filmen fanns på länk via It's Learning. Och den länken ledde till YouTube. Så att då är det den källan jag skriver med, den som är från YouTube. Och där är det Sankt Lars film som står bakom denna. Och det är en trovärdig källa. Det har jag källkritiskt granskat. Och då skriver jag med att det är från denna filmen som jag tagit informationen. Beskriver mina stödord så här. Jag kommer visa er strax hur det kommer se ut när man skriver det i själva inlämningen. I den här filmen så fick jag reda på att man separerade barnen ifrån sina föräldrar. Det var inga besök eller väldigt sällan som de här barnen fick besök. Utan de lämnades på anstalten och där var de hela sitt liv. Man var inlåst stora delar av dagen. Det var verkligen mer som ett fängelse eller en anstalt. Där man duschade tillsammans, man gjorde allt tillsammans. Och man blev inlåst i en cell en stor del av dygnet. Att det är en väldigt mörk människosyn. Och att det här betraktades som en avvikelse som man behövde gömma. Och på Vipeholm så kom också ett väldigt känt experiment där man testade påverkan på tänderna. Om man fick kariesangrepp eller inte. Så då gav man människorna massor med kola av olika slag. Och så undersökte vad som hände med deras tänder. Och det här experimentet visade sig vara ett brott mot mänskliga rättigheter också. Då många av de här människorna plågades väldigt mycket under det här experimentet. Och att 1955 lades ner. Då har jag antecknat mina stödord i en lista. Korta stödord, enkelt att komma ihåg. Och sen är det dags att bearbeta den här informationen. Skriva om med egna ord. Och när det kommer till att skriva om med egna ord så är det precis som med tankekartan. Jag använder de här delarna som jag har skrivit upp och skriver om det till en flytande text. Exempelvis så har jag skrivit kring det jag hade hittat i kursboken. Om vi ser historiskt så ansåg man att människor med funktionsvariationer inte förtjänade en plats i samhället. De skulle glömmas, gömmas och lämnas bort. Och det var ett straff. Institutioner och senare vårdanstalter inrättades och speciella doktorer och skötare skulle ta hand om eller mer arbeta kring de människor som ansågs mindre värda. De barn som inte passade i mallen för att gå på folkskola segregerades från de andra. Det kunde gälla att inte passa in i mallen eller kunde vara saker som att man var fattig, obegåvad eller det faktum att du var en flicka. Senare delen av 1800-talet började man dela in människor i grupper efter deras intellektuella förmåga. Och en del hamnade i hjälpklasser och en del i uppfostringsanstalter. Den här informationen har tagits från Svensson Höstfeldt 2012. Det vill säga kursboken för just den här aktuella kursen. Och författaren heter Svensson Höstfeldt i efternamn. 2012 är datumet som, eller året som boken är utgiven. Sen har jag fortsatt skriva med om den här filmen jag såg. Ni kommer ihåg att jag antecknade flera stödord. Skriva med att Vipeholm var en anstalt där man placerade barn och personer med funktionsvariationer och separerade dem från föräldrar och familj. Det som avvik och inte passade in försökte man gömma undan och så vidare. Och här har jag bearbetat den informationen som jag visade i boken.
avsluta med att människorna som var där i princip hela deras liv fick utstå experiment där man testade kariesangrepp på tänderna. Detta var ett brott mot de mänskliga rättigheterna och plågsamt för de som deltog. 1955 lades vi på Holmsanstalten ner. Och så avslutar det med Sankt Lars film 2020. Och det är för den här filmen, den lades ut 2020. Så därför står det datumet med just på denna. Och det är Sankt Lars film som är ansvarig utgivare. Men som sagt, mer information om exakt kring hur ni skriver källor och gör en källförteckning i era inlärningar, det har en helt egen film som jag vill att ni ser. Man kan också använda post-it-lappar. Post-it-lappar finns i många färger, många former. Och för en del så blir det betydligt lättare att kunna ha dem och flytta runt hur man vill. Här så har jag sett en film om idiotanstalten i Upplands Väsby som Region Stockholm har lagt ut. Och den här filmen hittade jag via en länk på It's Learning, men den ledde till YouTube. Så att filmen finns på YouTube att titta på. Och då skrev jag upp en postlapp att 1882, det här var en idiotanstalt för barn. Och så postade jag min postlapp. Och sen kanske jag skriver en till lapp efter jag sett en liten stund till. Att sinneslöja delas in i två grupper. Bildbara för undervisning och bildbara vård. Skriv korta stödord på mina postitlappar och spara dem tillsammans. Sen kanske jag skriver 1910 byttes namn från idiotanstalt till sinneslöanstalt. 1942 skol- och arbetshem, ändrat samhälle för syn. Och det är liksom för att den här idiotanstalten, som den hette från början, ändrade namn i takt med att samhället ändrades och att människosynen förändrades. Och det här pratar de jättemycket om i filmen. Och då antecknade jag det kort för att komma ihåg. Och jag skrev upp en lapp varifrån jag fått den här informationen. Samma sak här, att då måste jag skriva om det här med egna ord. Jag kan inte lämna in massa post-it-lappar, det har varit jättejobbigt. Utan man skriver om egna ord. Och då kanske man exempelvis skriver så här. I slutet av 1800-talet byggdes idiotanstalten vid Upplands Väsby. Där placerades de som inte ansågs vara som alla andra. Och de kallades på den tiden för idioter och lytta. Efter ett tag skapades två grupper på idiotanstalten. Baserade på deras förmåga. Och så vidare. Längst ner står det Region Stockholm 2013. Det är en film från Region Stockholm och 2013 gavs den ut. Här har ni fått några olika exempel på hur ni kan hitta information, bearbeta information och hur ni kan göra. Alldeles strax kommer ni få se exempel på hur en inspelning kan se ut. Här kommer exempel på hur en inlämning skulle kunna se ut. Jag har skapat ett Word-dokument. Jag har skrivit med namn. Jag har skrivit med datum. Jag skriver med kursens namn. Jag har med en rubrik som heter inlämningsuppgift A. Jag har även med en fråga 1 eftersom den här uppgiften har två delar. Så fråga 1. Och så har jag lagt samman all den här informationen som jag har läst och bearbetat. Eller sett och bearbetat. Så här ser ni att det är indelat i olika stycken. Det är med tydliga referenser i parentes. Och det är strukturerat. Det är stor punkt, mellanslag och såna här. Eller stor bokstav, mellanslag och punkt i slutet av meningen. Så se till att få en bra struktur i er inlämning. Och så är det också så att ni kommer sätta samman det ni skriver i ett dokument. Så här är det del 1. Men det kommer även vara med del 2 och en källförteckning längst ner. Här har ni en checklista som ni kan ta hjälp av när ni känner att ni börjar bli färdiga med en inlämning. Då är det viktigt att läsa igenom hela och kolla att man faktiskt har fått med allting. Exempelvis står mitt namn med. Har jag med kursens namn och datum? Svarar jag på alla frågor?
kan vara bra att läsa igenom inlämningen ett par gånger till. Läsa igenom själva uppgiften ett par gånger. Och se, har jag fått med alla delar som behöver vara med? Har jag bearbetat informationen och skrivit om med egna ord? Använder jag siffror för att tydligt visa vad jag svarar på för fråga? Använder jag stor bokstav, mellanslag, punkt? Lite som ni såg i det här exemplet innan. Alltså jätteviktigt att dela upp texten, att använda de här stor bokstav, mellanslag, punkt. Och vara tydlig med rubriker och så vidare. Och då leder jag till nästa fråga. Är det en bra struktur i inlämningen? Är den lätt att läsa? Har jag använt stycken? Jätteviktigt att dela upp det. Och extra viktigt eftersom jag anger källor. Och det ska vara en källa i varje stycke som man har tagit information ifrån. Så att om du inte delar upp det i flera stycken så blir det en jättelång text. Och källorna kommer ju inte stämma. Så dela gärna in det med källor ordentligt. Och gör ett mellanrum, då blir det ett nytt stycke. Sista frågan, har jag med källor och har jag varit källkritisk? Fundera över de här frågorna innan det är dags att lämna in uppgiften. Och jag ska visa ett par exempel på hur en uppgift faktiskt kan se ut. Som är gjord efter den här inlämningen som vi har pratat om. När ni känner att nu är det här helt färdigt, då är det dags att lämna in inlämningen till er kursansvariga lärare. Och det gör ni på samma ställe som ni hittade inlämningen på, där i början. Så finns det en grön knapp som står svara på inlämningsuppgift. Den klickar ni på. När ni har klickat på den, då kommer ni komma till den här rutan. För att lägga till en fil här så klickar du på lägg till filer. Och då kommer du få en chans att leta reda på rätt dokument som du har skrivit din inlämning i. Och när man har klickat där så kommer den här upp. Då kan du välja på filer, Dropbox, OneDrive eller Google Drive. Så det här beror ju lite på var du har sparat din inlämning någonstans. Jag kan tänka mig att de flesta har sparat den på filer, för det innebär att man har sparat den på sin dator. Så om man har sparat den på sin dator, då klickar du på filer och letar reda på den. Har du sparat den på någon av de andra, klickar du på den och letar reda på den. Och när du har letat reda på din fil så väljer du öppna. Då kommer det se ut så här. Kommer du kunna se dokumentet här nere. I detta fall heter min specialbevik 1 inlämning A.docs. Det betyder vilket filformaten är i. Så här vid ska du kunna se din inlämning. Och så klickar du på lämna in. Det är på den gröna knappen här. Nu så ska det stå att ditt svar är inlämnat. Och så ska du även kunna se din uppgift här. Man får också ett mejl som bekräftar att nu är din uppgift inlämnad om man har angett sin mejladress. Så då får man ytterligare en bekräftelse på att inlämningen är inne och så får man bara sitta och vänta på att den kursansvariga läraren ska bedöma ditt arbete. Här har ni ett exempel från en av mina gamla elever som har gjort den här inlämningen. Den här eleven har sagt att det är okej att jag får visa hennes väldigt bra arbete. Så att ta det här som ett av de exemplen. Jag kommer visa 2 stycken. Den här eleven har med namnet på kursen, med skolans namn till och med. Namnet på sig själv och datumet. Här står det att det gäller inlämningsuppgift A. Och det är del 1. Här ser ni tydliga exempel på att man har med källor som står där, Svensson Hösfeldt 2016. Man har delat upp det i stycken. Man har med
varierad information. Här är det från kursboken mycket av det, och där finns det mycket bra material i de allra flesta kursböcker. Man har skrivit ganska mycket om hur det har utvecklats, vad det har varit, hur det har fungerat på skolor och hur det har påverkat människors liv. Sen har vi del 2. Då har man markerat det genom att skriva del 2. Och det var ju där man skulle fördjupa sig om två olika funktionsvariationer. Här har man valt att fördjupa sig inom AST eller ASD som ibland står. Och en mer inriktning mot Aspergers syndrom som ingår i denna grupp av funktionsvariationer. Här skriver man med. Man har varit inne på Attentions hemsida. Har omarbetat fakta med egna ord. Och har skrivit om informationen. Och visat tydligt att all den här informationen kommer från Attentions hemsida. Sen har man varit inne på exempelvis. Ska vi bläddra lite ner. Det är ganska mycket text i inlämningen man skriver. Man har varit inne på familjehemmet.se och läst 2021. Och här handlar det om att anpassa omgivningen och göra det förstående och accepterande. Här har man skrivit familjehemmet.se 2021 i parentes efter. Det innebär att all den här informationen som jag har markerat nu kommer ifrån familjehemmet.se 2021. Omskrivet med egna ord såklart. Om man bläddrar neråt så kommer det en till funktionsvariation och det är språkstörning. Och då väljer man att fippa sig det. Här har man varit inne på en annan trovärdig källa som är SPSM.se, det socialpedagogiska skolmyndigheten. Man var inne 2020, och här står det lite om de bakomliggande orsakerna till språkstöd. Då är det ett eget stycke, man visar tydligt att den här informationen är från denna källan. Och man har med varierad information som handlar både om fakta, om orsaker och vilka insatser och metoder man kan använda för att hjälpa. Här fortsätter man att skriva om språkstörning. Och längst ner har man med en källförteckning där man har sparat alla sina källor. Så här uppe i texten såg ni att här skriver man det lite kortare. På det här sättet. Men i källförteckningen så står det mer utförligt. Och där visar man också vilka olika typer av källor man använt i hela sitt arbete. Både i del 1 och i del 2. Så här exempelvis är boken med. Här är en länk till en hemsida. Här är en länk till en annan hemsida och så vidare. 1177 är med här exempelvis. Så där samlar man alla sina källor. Exempel nummer 2 har vi här. Det här är också socialpedagogik 1, A-inlämningen, elevens namn. Och när det är, där står inte datumet, men det står vårterminen 2021. Och det fungerar lika bra det. Här står det frågeställning 1. Och här har man också skrivit mycket om historiken och hur den lett sig. Här ser ni, man har använt sig av en kursbok. Man har använt sig av It's Learning, bildspel, avsnitt 1. Här har man sett en föreläsning, skrivit om informationen man har tagit del av. Man har tagit del av flera olika typer av källor i den här inlämningen. Och det utvecklas extremt mycket. Skriver väldigt utförligt och nyanserat. Här har man också lagt till en egen reflektionsdel. Mina tankar kring historiken för ett barn med funktionsvariationer och så vidare. Som man visar att man har den teoretiska kunskapen. Man lägger också till sina egna tankar och reflektioner. Och om man gör det, har en sån del, då ska man inte skriva parentes här längst ner. Som precis här. Här vid då förstår man när det inte är en sån parentes med källa. Det betyder det, nej då är det här mina egna tankar, mina egna åsikter. Och då behöver man inte skriva någonting där, utan då är det bara tydligt att jag tänker, jag tycker, jag tror att. Så att det är tydligt att det är du som tycker och tänker. Den här är likadan, ni har sett tydliga stycken, tydlig indelning. Och här kommer nästa del, frågeställning 2.
Och man valt att skriva om autismspektrumtillstånd, ASD. Massa information från flera olika källor. Uppdelat på olika sätt, både i numreringar, punkter, ibland för att göra det tydligare, ibland sammanhängande text. Man använder sig av ännu fler underrubriker. Socialt, psykiskt, fysiskt. Det var ju en fråga man skulle ha med. Man gjort det till en egen underrubrik. Och här står de med tillgänglighet, delaktighet. Man har med lagar, förordningar. Man har med vad som man tror påverkar samhället och synen. Och vilka rättigheter exempelvis som människor med funktionsvariationer har. Metoder, arbetssätt, anpassningar. Här står det med jättemycket olika insatser och metoder man kan använda sig av. Man har med varierade metoder, olika metoder. Man har använt sig av olika källor, som exempelvis inne på Läraren 2021, som är en webbsida med tidningsmaterial med artiklar. Man har använt sig av Skolverket 2021. Man har använt sig av egna tankar. Och här är det tydligt med vad som är vad. Här kommer också någon hjälpmedel där man exempelvis nämner tacktecken, bilder, kommunikationsböcker och så vidare. Och här är blandat som sagt mellan det som man själv har letat information om. Och här kommer ytterligare en som handlar om ryggmärgsbråck. Och då skriver man det. Ni ser det tydligt. Det är uppdelat. Samma rubriker kommer även om den andra funktionsvariationen. Och så bläddrar vi längst ner i den här inlämningen. Så ser ni att här är källförteckningen. Och då har man samlat ihop alla källor och de står tillsammans på ett ställe. Så här fick ni exempel på två olika inlämningar som visar att man har hittat kunskap från olika källor. Man har bearbetat med egna ord. Man har haft en tydlig plan för hur du ska lyckas med din inlämning. Nu har ni gått igenom hela den här filmen och ni har fått lära er mer om hur man skriver en inlämning. Ni har fått se exempel på en inlämning och hur man kan strukturera upp en plan och hur man kan gå tillväga för att bearbeta och hitta information bland annat. Ni har även fått se exempel på hur en inlämningsuppgift ska kunna se ut. Har ni några frågor kring att hitta inlämningar eller hur ni ska göra, så tveka inte, utan hör av er till den kursansvariga läraren så snart det bara går för att få mer stöd och hjälp. Lycka till med era inlämningar och alla era kommande kurser och arbeten.